hör mig? Jo, jag filmar det här, sitter till kameran. Jag kan se något i kameran. Ja, jag filmar det, sitter till kameran. Yo boys, if any of you guys got bitches, please holla at me, I want some bitches. We're back, boys. Let's go. Take the camera. Hop, hop,